Fantastiskt kul. Ja, det känns som en fin möjlighet och ett, att jag hoppas att jag kommer hit och hjälpa laget och lyfta. Nej, jag vet att det är en väldigt fin förening. Jag vet att det är fint folk och hela den biten, så jag är supertaggad på den här uppgiften. Jag är en offensiv fotbollsspelare som jobbar hårt för laget. Jag kommer alltid kämpa för laget och ta laget i första hand. Men får jag utrymme och spela lite fotboll och så kommer jag alltid göra det. Så förhoppningarna är att komma hit och ta så många poäng som möjligt och hjälpa Dalkurd och säkra mark i den här divisionen, vilket Dalkurd tillhör alla dagar i veckan. Jag hoppas ni håller hårt och hejar på oss, och vi kommer behöva ert stöd och all kärlek till er.